Vår danska gäst ikväll mot sommarnatten har framträtt i massor av olika skepnader. Vilken tycker du är roligast av dem? Anna hette hon egentligen, Ingmar Bergmans mamma, men hon kallas Karin. Inte Karin Åkerblom här, goda viljan. Ja, var det en fin roll? Ja, det var en fin roll. Det var det. Bernarda har du gjort, Lorcas, ja. Bernarda. Ja. Det är också en sån där, det är alltid starka roller. Starka kvinnor. Starka svarta. Starka kvinnor. Ja, det är det. Är du stark själv? Ja, en människa. Människa på gott och ont. Jag tror du är väldigt stark egentligen. Nej, inte bara. Vi får se om killarna ikväll, pojkarna ikväll känner sig hotade av denna starka kvinna. Nej. Se mot sommarnatten med Gitta Nörby.